Tja allihopa och välkomna till en ny video på kanalen. Och idag är det alltså dags för AIK mot SM-guld. Och det står också i titeln att det är Örebro AIK, vilket också är. Vi spelar alltså borta mot Örebro denna match, andra borta matchen för i år. Och jag kan tyvärr inte gå på den här matchen. Jag tänkte göra det, men sen så skulle vi till Laholm nu, där jag är just nu, och träffa på mormor. Så jag kunde inte gå på den här matchen tyvärr, men vi ska se den här hemma, så det blir väl nice på sitt sätt. Matchen börjar om ungefär en kvart, och den här matchen är lite lurig eftersom Örebro inte har börjat alls bra, ligger längst ner i tabellen med bara en poäng inför de tre senaste matcherna, och har inte gjort jättebra helt enkelt, och därför är de lite luriga på sitt sätt. Sen har de två liksom nyförvärv som kanske får spela idag, något inhopp eller sådär. Det är Martin Broberg och någon gammal Malmö-spelare, och sen har de ju Strandberg också som är lånad ifrån just Malmö. Och de har ett väldigt bra offensiv med Prodell och Strandberg på topp. Sen har de Gerzic, de har Lorentzon, de har en ganska bra backlinje också, och de är ett ganska lurigt lag. Vi har ganska svårt mot dem för de läser vårt spel ganska bra, men vi har lite annorlunda spelare i den här matchen och kan på det sättet sticka fram och kanske hitta på något som de inte förväntar sig. Alla har skickat in förutom farfar och Hugo, de har inte skickat in än. Men Erik Oskar tror 2-1. Subsen, ni tror Obasi 0-1. Pappa tror 0-2. Och sen Hugo och farfar har inte skickat än. Men jag, vad ska jag ta? Det står mellan 1-1, 1-2 och 2-0. 1-1 kommer jag nog inte ta, eftersom att jag sa i Norrköping-matchen att jag aldrig har tagit en att AIK ska vinna en match liksom. Och det tror jag att vi, jag tror vi kommer vinna den här matchen, och jag vill inte säga att vi kryssar den heller. Så det står mellan 1-2 och 2-0, och eftersom första FIFA-matchen slutade just 1-2, så kommer jag nog gå på det. För båda mötena mot Örebro förra året slutade 1-1, vilket betyder att de gjorde ett mål. Och jag tror att vi har en lite bättre offensiv nu, vilket gör att vi kommer kunna skapa mer. Så det känns ändå som att vi kommer kunna göra två mål och de gör ett. Så 2-1 kommer jag säga till AIK. Målskyttar är jag lite tveksam på också. Jag kommer säga Lane, för jag tycker han är en otroligt intressant och snabb och fin spelare liksom. Och sen vet jag inte om jag ska ta Goitom eller att Obasi kommer in och gör ett. Men jag kommer nog säga att Goitom gör det i alla fall, så jag inte blir besviken liksom. Så Goitom, Lane, 2-1 kommer jag köra på. Men jag får tacka för det här, jag har bara på väldigt länge nu. Men vi kommer nog, jag kommer sätta på våra reaktioner inför matchen liksom, så får ni se dem när det blir mål och så här. Så yes, det är så det ser ut. Den här videon blir inte lika bra som de resterande tre här. Men vad ska jag göra, jag är inte där och kan inte göra mig så mycket bättre. Så jag kommer göra mitt bästa och får se hur det här leder. Men kom igen nu Gnaget, nu kör vi över Örebro. Kör vi. Sebastian Larsson mot Silva, ja. Och där kommer det skott och han räddar Jansson. Bertilsson hittar Björnqvist. Björnqvist är till något bakåt. Och här kommer ett skott i mål! Filip Rogic 1-0! Sebastian Larsson med hörnan. Där fanns Goitom som missar, men passningen går mot Elionossi! Och då är det kvitterat! Plockar ner bollen. Har Sundgren emot sig. Och här kommer Rogic med skott i mål! Filip Rogic gör 2-1 Örebro på stopptid! Han går omkull, det kan med Gerzic som rensar. Det här är sista chansen nu för AIK. Och nicken går till Linnér! Som får chansen! Och då behöver matchen vara vunnen för Örebro. Ja, sådär då. Då var alltså matchen slut och AIK SM-guld fick uppleva sin tredje förlust, och det kommer alltså borta mot Örebro. Och i en match jag känner att vi har första halvlek, ska göra ett mål med Lane där till exempel, och ja, vi hade lägen att göra liksom tre mål i första halvlek, och vi sätter inget av dem. Det har varit våra svaghet, men samtidigt tycker jag att den här halvleken är 100 gånger bättre än Sirius. Och ja, jag vet inte vad jag ska säga, alltså, det är tråkigt att vi inte gör något mål i första. Men sen att vi släpper in ett ganska billigt mål i början av andra liksom. Där, ja, jag tror det är Rodic som den äckliga jävla fucking... Ja, gör alltså 1-0 efter lite dåligt backarbete skulle jag ändå vilja kalla det. Men ja, sen gör vi 1-1 direkt med Lenossi. Lite, ja, jag vet fan. Henok gör det jävligt bra, var jävligt bra inför hela matchen. Ja, sen går vi för, vad ska man säga, 2-1. Men det blev inte samma resultat som förra matchen mot Sirius, utan nu släpper vi in ett mål istället i 92 minuten. Vi är bättre fast de vinner matchen. Och ja, jag blev så arg så att jag, ja, ni ser i videon, jag kastade ner kepsen och jag bara drog ut.
ut. Alltså jag pratade inte med farsen eller någonting. Jag bara drog ut och sitter nu framför Stadskraft här. Fint vatten här och bilar som åker förbi och så här. Så jag taggade hit nu och ska hem nu och äta. Men jag blev så, alltså det är så tråkigt att den här Roddick som gjorde det förra året också. Och det är så synd, det är så tråkigt att vi får första förlust här den här säsongen. Det är den fjärde omgången mot Örebro. Det som är det ännu jobbigare är att Djurgården vann här med 3-0 och... De har inte vunnit en enda match. De har kryssat en, torska två. Nu har de 4 poäng, vi har 5 liksom. Så nu är de i kapp liksom. Så ja. Och sen var det inte nog med det. Direkt när de gjorde mål så ser jag att Norrköping gjort 4-3 där vad fan, de släpper in 3 mål mot Falkenberg hemma. Då är det något som är fel och då ska man fan inte få med sig vinsten. Men det får de i alla fall. De kanske var bättre. De har en utvisning också. Såg den klantet av Larsson liksom. Men nu ska vi inte snacka om det. Nästa match mot Häcken som har nu Djurgården. Och Häcken, vi kommer ju få spö av dem om vi spelar så här. Så det kanske är en... jag visste redan på förhand att den här säsongen inte skulle vara lika bra som förra liksom. Men fortfarande otroligt surt att vi torskar den här. Och nu märker man ju det här. Vi har inte samma flyt som förra året heller. Den här matchen skulle vi vunnit förra året. Så är det bara med de målchanserna vi hade och så här. Men nu är det ett nytt år. Och ja, allsvenskan har precis börjat. Så vi får väl se det här som en lärning liksom. Och få hoppas att det går bättre mot Häcken hemma. Men fette fan, vi har spelat så dåligt. Så jag vet fan om vi ens kommer kunna göra mål på dem. Jag har inget mer att säga i alla fall. Följ mig på mina sociala medier. Följ AIK mot SM-guld Instagramen för att inte missa när subsen har chans att tippa. Och just i tippningen gick åt helvete falla. Så där behöver ni inte ens snacka om. Tack för att ni kollade på den här videon. Gillar den om ni gillar den. Prenumerera på mig om ni vill se mer av mig. Så förlåt det bra. Sörs för nästa video som antagligen är mot Häcken. Då jag ska gå på norra. Men förhoppningsvis Hugo, Oscar och Erik. Vi får se hur det blir. Men just nu ser det ut som det blir vi för 3. Så jag hoppas att det går bättre då. Tack för att ni kollade. Ha det bra. Hej.